tappre hertig Caspian drog fram med sin armé, en mäktig här på 15,000 man. Det var från horisont till horisont så långt man kunde se, i jämna led med skuldran mot varann. Längst bak gick män med bågar av smidig idegran, och före dem marscherar svärdbärarna fram. Och före dem med solen strålar likt en brandig svans och man, skred hästar i ett moln av grus och damm. Och upp på varje springare med sköld och spets i lans, där satt en stolt och eld riddersman. Och så allra främst i bräschen klädd i solens gyllne glans, där red vår tappre hertig Caspian. Ja! Så kom han till den blomsteräng där slaget skulle stå, och här en bredde ut så gjorde halt. Och se 15,000 krigarhjärtan började att slå, emedan vapenstål och blickar glänste kallt. Totalt är här till Caspian, vår gräns har blivit kränkt av barbarer, ett förbannat rövarband. Och se detta svärd jag höjer, ja det har min fader skänkt, och jag ska svinga det för arv och fosterland. Sedan kom fienden en vedervärdig syn, med krökta svärd och klubbor utav sten, och med rustningar av härdat skinn och målningar i hyn, lät de pilar fly från bågar utan ben. Och pilarna de föll som regnen åsk och vädersnatt, men orolig stod Caspian och log. Det var ett leende som brast ut i ett segersäkert skratt, sen fick han en pil i pannan, föll fladask och dog. Dog hjälten redan där, jag måste sjungit fel min sann, låt oss säga att ur intet kom en gås. Och han satte sig i pannan på vår hertig Caspian, och fick pilen som jag nämnde i sitt krås. Och Caspian drog arvestål och vrålade attack, och herren manade framåt med ett dån. Och Caspian han svingade, han stötte och han stack, sen blev han nedruggen av en liten gubbe bakifrån. Nej, nu blev det fel igen, du leder trubbadur, för återigen gick våran hertig trygg. Ja, ni kan kalla det för framförhållning, ödet eller tur. Han hade glömt att det var en stor säck potatis på sin rygg. Och inkräktaren vek när det nu brast hans östra flank, och riddersmännen stormar framåt ifrån väst. Och Caspian han njöt av slagets larm och färg och stank, så blev han krossad av en bortsprungen liten häst. Nej förresten, hästen blev förälskad i en älg, och förbluffat stod vår gode hertig kvar. Och bevittnade när häst och älg försvann i sly och sälj, och levde lyckliga i alla sina dagar. Till slut slog hertig Caspian blick mot blick och svärd mot svärd med hövdingen för fiendens armé, som svingade sitt krökta svärd för allting han var värd, och gjorde Caspian till sylta och filé. Men tusan vilket drabbel, nu får det vara nog, vår hertig vann duellen det förstås. Och se resten utav fienden föll som furor där han drog, snart slog han segrande i sommarsolens blås. Törs vi inga svärd och pilar får ge hjälten några sår, inte röra hans i ryggen ens en gång. Han får aldrig blöda näsblod eller ens mista ett hår i trubbadurens insmickrande sång. Så här full för jag mitt uppdrag, hjälten segrade till sist, som ni säkert förstått från första ton. Och så blev även detta kvädet fantasilöst, fatt och trist, med samma gamla huvudperson. För sången måste bli precis som hertigen beställt, jag säljer dyrt min fjäskande lyrik. Men i hemlighet jag lovar drar en hertig ut i fält, så har han samma sköra kött som er, min obesjungna bortglömda publik.